har bjudit hit My som sitter här, My Skarsgård, som har hjälpt så många genom att våga berätta och våga ta hjälp själv. Du är läkare och du jobbar idag med precis de här frågorna. Ja. Och du har ju just därför att du vågade berätta, för det är ju första steget att berätta. Mm. Är det inte det, My? Ja, och för mig så kom det inifrån att ett behov att få berätta, att få säga precis som det var. Vad är det som gjorde att du kom till den punkten? För det är ju det man håller emot. Den här enorma skammen som jag kände och som gjorde att jag nästan höll på att dö i den här sjukdomen. Till att känna mig så stolt över mig själv och över det liv som jag hade fått. Och att jag... Och så såg jag så många människor när jag började jobba med det här också som hade den här skammen som jag hade. Och så insåg jag att nej, varför ska jag vara tyst? Jag är ju väldigt stolt över mig själv och det att jag ville liksom visa att det går. Man behöver inte ha det så här. Och då hade du redan fått hjälp och tagit hjälp. Ja, och det var då precis. Du började berätta. Ja. Man kanske inte orkar det mitt i. Nej, och absolut inte i början. Det måste komma liksom. Men din man orkade inte annan längre. Nej. Som du levde med. För att man kanske också är väldigt avstängd, tänker jag, när man måste hålla den här skammen inombords. Jag tror att det är det som är det hemska, för att det är inte bara den som har beroendet som är sjuk. Att ett medberoende är ju så oerhört tragiskt också. Att man inte kan bibehålla, och det är ingen kärlek som, eller relation som kan hjälpa en annan att bli frisk, utan viljan måste ju komma inifrån. Och det gick ju så långt, jag vet att du har berättat att han hittade dig medvetslös i källaren. Där du hade räddat en vinflaska. Ja. Och det är ju samma berättelse som du har berättat. Mm. Man är inte den man var. Nej. För man har stängt av så mycket. My, det är också det som du har beskrivit. Och som ju Anna också berättar om. Sen är det barn som man vill skydda. Och man ljuger ännu mer kanske för de inte ska bli skadade. Och så. Nu har ju du vuxna barn. Ja. Som har fått gå din kurs. Mm. Vilket är intressant. Varför ska jag gå kursen, kan jag tänka mig, några av dem sa. Fast de såg ändå fram emot det. Ju fler som gick så fick de höra av dem som gått att det här är de andra då som inte hade gått. Så att det var inte så svårt. Nej. Och det var någonting jag verkligen bad dem om. Gör mig den här tjänsten. Ja. Vi ska titta på en av dina söner som fick ett pris för inte så länge sedan. Och det här är ju Emmy-galan och i september där han tackar sin mamma bland annat, Alexander Skarsgård. And I also want to, speaking of incredible women, I want to thank my mother who flew out all the way from Stockholm, Sweden to be here tonight. That means a lot. Me. Oh, and thanks for giving birth to me. That was pretty cool as well. Ja. Du var stolt, kan jag tänka mig. Ja, jag var väldigt stolt. Och det var, För jag tänker att det också är så. Han lever ju, Alexander, i också en värld där det är förmodligen drinkar och bubbel och vin, som det ju är nu i Sverige hela tiden också. Att man inte riktigt kanske vet vem är känslig och vem är mindre känslig. När börjar... 7 glas har vi ställt upp här. Om man räknar ut det på en vecka så är det nog ganska många som tänker att ja, det skulle jag kunna göra. Det gör jag kanske. Hur ska man veta? Jag tycker ju att man borde upplysa mycket mer om riskerna. Och vad är det som... Vi är olika sårbara och... För ju mer kunskap, desto större chans har du att undvika och få framtida problem. Så... Och vad är kunskapen du menar om det finns en känslighet i precis, ärftligt? Det kan vara dels ärftligt, det kan också vara hur man reagerar på alkohol. Om man tål mycket. Som är ett varningstecken? Ja, det är ett varningstecken. Och inte tvärtom som man kanske skulle tro. Nej, precis. Idag så ska vi säga också att du har hittat en ny kärlek och lever nykter sedan hur många år?
Snart sex, ja. Så att jag är inne på mitt femte år. Ja. Och du jobbar också med de här frågorna nu, är det så? Ja, jag hjälper Anna som behöver min hjälp. För det, jag tror också att det är så viktigt att vi får andra kvinnor och se att det finns hjälp att få. Mm. Och att det finns en lösning. Blev ni förvånade att i den här undersökningen, den här nya studien, 250,000 som går omkring och upplever att de dricker för mycket men kanske inte berättar det för någon. Nej. Blev du det med? Nej, jag blev inte alls förvånad. Och det kanske finns ett mörkertal. Ja, det finns ett enormt mörkertal. Mm. Och det är ju min erfarenhet att kvinnor söker hjälp ofta väldigt sent. Det har gått långt. Och varför många tror du? Mår skammen är jag rätt säker på. Och de missuppfattningar och fördomar vi har om det här som ytterligare spär på den här skammen. Men det är väl också att man inte vill ha, man har inte den självbilden. Nej. Man håller emot. Mm. Att man ser inte ut som det bilden man har av en alkoholist. Nej. Och det är ju också, precis, där sa du det, bilden man har av en alkoholist. Mm. Och den stämmer ju inte. Nej. Det är en bild, det är väldigt få där du kan direkt se att det här är en människa med alkoholproblem. Mm. De flesta ser ut som vem som helst. Ja. Ja. Och fungerar. Och fungerar, men ja. Är, som du sa Anna, man är helt trasig inombords, men inte utanpå. Man kanske till och med ser till att det där yttre... Ja, det tror jag. Det blir ju ännu viktigare. Det blir viktigare. Det är verkligen. Mm. För ju större skam, desto viktigare är det ju att upprätthålla en fasad som... på något sätt. Vilket bara gör att skammen blir större och större. Mm. Anna berättade, hon blev väldigt berörd när hon såg dig. Ja. Berätta, du måste ha mött många som har sagt så. Ja. Att det blev viktigt. Ja, och det gjorde att jag blev ännu gladare över att jag tog beslutet. Att varför ska jag skämmas för någonting som jag faktiskt har sökt hjälp för och tagit mig ur? Då är det ju bättre att försöka förmedla det. Vi behöver inte ha det så. Vi behöver inte må så dåligt som jag mådde i alla fall. Och det finns en lösning. Det går att få hjälp. Vad är det första du gör när människor tar mod till sig? För det är förmodligen ett stort steg. Man måste ju då erkänna för sig själv att jag behöver hjälp. Och så kontaktar man dig då som läkare. Ja. Vad är det första du gör då? Eller som alkoholterapeut då. Jag brukar ju ofta rekommendera min helgkurs just för att jag vill inte gärna ställa diagnos på någon, utan jag vill förmedla kunskap och sen får man använda den på sig själv. Det är ett bra sätt att närma sig de här problemen. Annars blir det för tufft. För det är ofta så förvirrat, man förstår inte. Många vet bara att de mår så dåligt men försöker hitta förklaringar på det. Som kanske inte handlar om att alkoholen får mig att må så dåligt. Så att den är väldigt bra tycker jag. Ett bra verktyg och att komma till insikt och se. Det här är något jag behöver kanske ta tag i. Så det är det jag brukar rekommendera ofta. Att gör det. Du kanske människor, kvinnor i synnerhet sitter och tittar på det här. Ja. Och då kan man ju undra, hur vet jag om jag dricker för mycket eller inte? Hur ska man tänka? Ja. Och det är inte så mycket hur mycket. Vi kan prata om hur många standardglas i veckan eller så, utan det handlar mer om hur är relationen till alkoholen? Mm. Vad är det jag söker? Vad är det jag vill uppnå? För det finns de som kanske dricker en gång i veckan bara, men på tok för mycket då när de dricker. För du har ju beskrivit väldigt starkt att kärleken till alkoholen var så stark som var nästan starkare än barnen. Ja, och som väl var liksom, förstod jag inte det när jag sökte mig. Jag tror alltid att min kärlek till barnen har varit min räddning. Mm. Men att det var inte kärlek till barnen som gjorde mig nykter. Och jag kommer ihåg som jag satt och förstod det efter en tid i min nykterhet. Liksom att den kärleken har ju varit som ett filter. Alltså att kärleken till alkoholen, för det var ju min lösning. Mm. Det var ju min livräddare. Mm. Och det var ju fruktansvärt att inse. Men samtidigt också en befrielse att jag förstod hur sjuk man är. Det här att du var så rädd att de skulle ta barnen ifrån dig och så vidare. Mm.
Vilken förståelse fick du när du sökte hjälp? Det är lite det som jag varit inne på, att det syns inte. Och, så att jag fick nog ropa på hjälp, gå till min läkare 2 gånger och hade fått för min depression. Fast ofta är det ju någonting annat. Mm. Att jag fick säga till min KBT-terapeut liksom 2 gånger också. Mm. Men när jag... Så att vi måste liksom... Jag tror att de här signalerna, när jag säger till... När jag släpper den här, för det är en bomb som jag släpper för mig själv. Mm. Och jag trodde att marken skulle rämna. Mm. Att man säger inte det första taget. Nej, utan det måste man ta på allvar. Ja, man måste nog det. Och sen kan man väl säga att det är en resa man gör. Mm. Man får ge sig själv tid, eller hur? Mm. Mm. Absolut. Det är ingen quick fix det här, utan det handlar om så mycket som man behöver ifrågasätta. Det som har varit en sanning för en tidigare, alkoholen är lösningen på problemen, till att liksom göra en förändring där livet kan bli väldigt bra utan alkohol. Mm. Det sker inte över en natt. Nej. Hörrni, tack för att ni kom hit. Vi hoppas att ni inspirerat andra. Vi ska